I min andra morgonkavalkad utav vackra, sällsynta och historiskt intressanta objekt så har vi en serie guldmynt och guldmedaljer och vi tar avstamp 1789 när Scheele då, syrets upptäckare, tilldelas en guldmedalj då. Den här är då 16 dukatus och det här är en absolut toppraritet. Och du ser, det är en stor häftig praktpjäs i fantastiskt skick då. Sen går vi vidare då, går tillbaka från 1789 till 1718 när Karl XII sköts till döds. Och den här dukaten präglades då i svenska Pommern, då Stettin, med anledning till minne av hans död då. Också ett vackert och sällsynt objekt, en gulddukat då med ett fantastiskt härligt porträtt av den avlidne Karl XII. Sen tar vi då ett jättekliv i historien till det romerska riket och springer på Antoninus Pius som var romersk kejsare då 138 till 161 efter Kristus. Här är också ett vackert exemplar av en aureus i guld då. Och ser vi också ett kraftfullt porträtt utav den romerske kejsaren. På det här viset. Och sen tar vi ett litet kliv till då till mindre Asien. Nu blir det här ett litet mynt då. En så kallad hekte. Som det går att få fram här i bild på det här viset. Och här har vi då man använder ju ofta massor med mytologiska avbildningar på sina mynt. Här är präglad då 375 till 325 före Kristus. I metallen elektron då som är en i naturen naturligt förekommande legering utav guld och silver. Och de här är ju då ungefär 18 karat då, i halt då. Sen tar vi ytterligare ett kliv lite tillbaka i tiden till Mysien Kyzikus då. Alltså då är vi nere på 550 före Kristus ungefär. Och det här är då en statär i elektron. Och det här myntet tillhör ju då de absolut tidigaste myntpräglingarna på jorden då. Myntningen igångsattes ju då i mindre Asien där Mysien Kyzikus ligger då. Runt 600-talet då före Kristus. Så det här tillhör de allra första myntutgåvorna som existerar då för myntningsperioden då. Och här har vi då också en Athena-gudinna då. Man ser dem med korintisk hjälm och bakom huvudet så har vi då tonfisken då. Och de här symbolerna användes då för de olika myntutgivande stadsstaterna då. Så det här är ett mycket sällsynt mynt, en statär i elektron då. Och på baksidan då, på de tidigaste mynten, så har man då bara själva punsmärket då. Man graverade bara en puns, alltså en åtsidespuns. Och frånsidan var en ograverad puns, men det här var ju också, att man hade det här punsmärket som trängde in i myntmetallen var också ett sätt att visa att metallen var homogen då, att det var så att säga elektron rakt igenom myntet då. Okej, en liten morgonkollektion med sällsynta och vackra antika guldmynt och guldmedaljer. Okej, tack ska ni ha.